remember what happened? Nej, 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 nej! Är ni taggade på Superknull och slåss? Yeah! Alla har kommit på låt! Vad händer, Julin? Var ska vi? Vi ska på partykryssning i 2 dagar och jag har suttit och väntat på Daniel i 35 fucking minuter. Alltså jag fattar inte hur jag kan ha så seg pojkvän. Jävlar, Julin. Oh my God, alltså ser ni hur mycket folk det här är och alla har inte ens kommit än. Alltså... Ser man mig så här, kolla? Ja. Jag glömde andra objektivet. Vilket? Det är en miniobjektiv, så nu har vi zoomobjektiv hela skiten. Det var det jag tänkte på frågan när jag glömde någonting. Det var det jag glömde vårt nice objektiv. Okej, okay, men du får nog ha zoom hela jävla vägen eller? Ja, får vi ha zoom hela jävla vägen. Jävlar, det är 2500 personer vi ska programleda hela skiten. Norrland är starka! Är ni från Norrland? Jajamän, jag är från Luleå. Nej, hela vägen hit. Men ni är BFI också. Jajamän. Hur fan blev ni det liksom? Ja, man köper det. För mig en pers och en knäck så jag blir tills mitt huvud trillar. Vi är ju på Tallink Cruise. Vi är ju faktiskt på Tallink Silja som är X-Cruise. Och det är en partykryssning med 2500 pers. Och vi, jag och Jolan Bolland bakom kameran, kommer att filma dokumentär till den som vi håller på och intervjuar fett mycket folk. Den dokumentären kommer bli jävligt rolig. Jag kommer kunna länka den sen i en framtida video när den är klar. Va? Det finns ju ingen 8201. Oh! Vänta! 8201. Yes! Men vänta, har de en sån på 9 också sen? Det är Luxus Suite. Jag vet inte. Oj! Oh, jävlar! Oh, vi är ju längst bak i båten typ. Åh, jäklar! Shit, vad ballt! Oh! Finns det öl? Hallå, ja! Finns det... Åh, det finns ett öl! Finns det? Ja. Oh. Nej, nu skålar vi! Nej, nu tar vi fan en öl! En varsin! En varsin bärs! Jag som ville ha en varsin bärs, va? Skål! Ja. Det är någon som... Pumpa musik här, vi ska ju sova här. De det är våra grannar som lär ju sänka, de lär ju sänka lite här liksom. Tjena! Oj! Ni, vänta, vi är press. Oh, ja. Tjena man! Tja. Vänta, ni jobbar inte här? Ni nej, jobbar... jag ska spela imorgon. Ja, ni spelar imorgon. Ni är DJs också. Exakt. Okej, vad heter det? Mango, så fruktar jag. Nice! Vad roligt, då vet vi. Nej, ska ni ha fest här? Kanske, ja, kanske efter fest. Det kan ju bli lite fest så att säga. Hola! Welcome! Va? Är ni också här? Ja. Vad gör ni här? Vi ska filma gärna. Festa gärna. Ja, presentera er, presentera. Ja, hej, jag heter Rasmus. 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 Är ni taggade på Superknulla och slåss? Yeah! Bryt, jag fick den. Vi är en av de sista till kryssningen, hur känns det? Vad ska vi göra här idag? Festa. Vi har den sista personen som anländer till kryssningen. Hur känns det att kryssa? Jättekul. Ja, men det är väl alltid kul. Vad är ditt mål med kryssningen idag? Vad jävligt kul. Alla, du kommer få corona. Du kommer få corona. Är du vaccinerad? Nej, man. Men du kommer få corona, eller alltså jävla, vi är på taxi. Kolla, folk ska kröka loss. Man får tydligen köpa alkohol på vägen dit och på vägen tillbaka. Och så här ser det ut liksom. Det är ingen som är taggad här inne. Det är ingen, jag ska bara. Det blir först att jag var tvungen att gå. Nu är vi på taxfree. Det är här folk super. Kolla på Annika. Han ska super. Kolla vad de har köpt. Nej, nej. Det är jävligt mycket alkohol kvar. Nej, vänta, våra vodkaflaskor. Nej. Oj, oj, vänta, vänta. Ursäkta. Ja, ursäkta, ursäkta. Förlåt, förlåt. Här är våra. Kommer du? Oj. Aha, oj. Daniel, tänk snabbt. Oj. Vad händer? Hur låter det? Fy fan, vad händer liksom? Oh my gosh. Oj, det låter konstigt. Wow. Jag vet, fixade du det? Jag tror jag fixade det liksom. Eftersom det här är partyrummet så ska det alltid finnas alkohol här. Vi har vodka, Jäger, vi har öl och... Men vi tog ju dem eller? De här måste vara kalla. Som fasiken. Men du kommer inte kunna stänga nu, du kommer inte kunna stänga.
Du måste ta ut saker. Tror inte. Jo. Vodkan kan vara varm eller? Den kan vi lägga in. För det här kommer vi ta upp sen. Nej, innan vi ska filma sen så kommer vi... Men nu måste jag filma det här. Innan vi ska filma sen, challenge och allt det där, så kan vi komma upp hit och hämta kött. Är det YouTube eller då? Är det party? Ja, är det party? Är det party? Är det party? Är det party? Party, party? Jag finns med bara en bara. Vad fan håller ni på med här liksom? Vad fan händer liksom? Nej, inte ner där. Vi har DJ Sannan uppe på scen just nu. Han spelar fett tung musik och han har några låtar, mina låtar på sin lista, som jag tänkte uppträda live nu. Så det här ska bli jävligt kul. Det är Boy Gang och Dansa. Okej, nu spårar vi. Remember stepping to the club, right? Did you turn it up, right? She was rocking to the song, you were looking all night long, even touch your ding dong, right? When you put your hands in her pants, or maybe when you hit the guard and beat in that car, kept acting like a rock star. If you act like a douche, of course you're a douche, yeah. If you act like a douche, alltså det känns bra fast vi har varit i Estland i några timmar fast vi har legat sovit och sen vaknar vi och bara fuck shit, vi behöver inte. Okej, typ, jag kanske inte ska säga det. Vi hade kunnat varit här längre, men nu har vi bara 2 timmar på oss och bara gå runt och se vad som händer. Hej och välkomna till Tallinn. Idag ska vi besöka Tallinns Main Street och se vad de har där. De har alltså en gata som heter Viru, som taxichauffören sa till oss att vi skulle gå till. Och det är deras main gata. Viruski Varota sa han att det här heter. De säljer pepparkakor här. Oh, wow! €4 men vi har inga cash. Alltså, vad fint. Vad filmar du för random? Husen. Vi sov till fram till typ 3, när båden hade varit inne i flera timmar. Och sen så går vi ut nu när det är typ 40 minuter kvar bara för att... Bara för att ha varit här. Bara för att ha varit här liksom. Och satt sin jävla fot i Estland liksom. Vet du vad vi kan göra? Åtminstone. Nej. Vi har inte så mycket tid. Vi har kanske 20-25 minuter på oss. Mm-hmm. Vi tar ut cash och köper någonting gott. Estni, alltså estländis, eller estnäst, est. Alltså hemma i Sverige när vi ska köpa blommor till folk, då har vi jättesvårt att hitta fina blommor. Men alltså så här, när vi kommer till Tallinn, alltså kolla blomståndet. Det här är så här torget i Estland. Ja men de har ju inte så här fina, men kolla. Shit vilka buketter alltså. Kolla buketterna. Driver du, vad fina. Men björn i... Jävla björn i liksom. Nej, vilken diskriminering. Det står att unmasked customers will not be served. Alltså de så här, om jag kommer fram så här, de kommer inte hjälpa mig liksom. De kommer nej, jag kommer, hallå jag behöver hjälp, de bara nej. Och sen bara, ha. Ja, nu kan jag hjälpa dig. Alltså, va? Hesburger finns inte i Thailand, eller i Sverige menar jag. I Thailand? Hesburger. När vaknade du liksom? Ja, har du vaknat än? De hade inte barbecueburger, så det blev vanlig cheeseburgare. Så nu ska vi se hur och de Hesburger, bakar. Let's go. Hesburger. Vabba. Jävlar, den var god. Jag tog en dubbel cheeseburgare liksom. Och jävlar, den var så här såsiga liksom. Deras cheeseburgare har någon sås, någon vit sås i sig. Mm. Är det bättre än Donken? Mm. Hesburger. Ja, nu ska vi tillbaka till båten. Det var allt för Estland liksom. Säg hej då till Estland. Hej då Estland. Alltså, alla har gått på båten förutom vi. Vi är kvar själva. Vi är tomma. Bakuska. Ja. Thank you. Ja. Enjoy. Jag älskar vad man tittar. Jag ser vad. Åh, bors. Det luktar så gott. Känner du? Alltså jag stod och väntade bara 10 minuter. Alltså för att du ska gå och leta efter den jävla kalsongen. Alltså skiter om. Har du inte alls gjort? Jo.
Kan du skita i badet? Kan du bara gå? Ska jag skita i mina kalsonger? Ja. Hör du hur det låter eller ska jag skita i mina kalsonger? De är inte där.